Terje Rasmussen, 2 blir nummer 8. Ja, 2 blir nummer 8. Ja, against all odds, vil jeg mente, altså. Bilsen Melbourne? Rattja Bilsen. Som jeg sier, jeg var Bilsen av at hun ble nomineret overhøver, og kunne godt også være videre hvor det er som Sirius nevner, da man kjenner alt for vel, eller så. Jeg har gått ikke unge gavergivet, det vil si. Så, og så det her ved SMS-outgående og sånn. Jeg skal være den første linn om at det stemmer jeg trodde jeg fyrt her, og på Michelle. Og så var det damen stemmer ene fyr. Så hvis det tar stemmen her som er avgjørende, så er det nok så flåsligt. Men Terje, du er ikke like unger som unger annet har nominert deg, men allikevel har du finnet ikke ombart nok avgående, bare fra dommeren og fra timen som har stemmer, til at du vet han som vinner. Hvor er du det? Ja, det vet jeg heller ikke, men nå er det her noe så eisende äldre än väl äldre det, men vi har samma föringar där, det ska jag säga. Jag vet inte om det går till att göra. Jag helst är värre en gåar, som man säger i fotboll, en gåar, en dunna mittbalkar. Vad man säger, jag var bara här hos. Faktiskt så har jag råknat via sick ganska varit här som får fram om och kunna ödla, så tror jag att... Men här är det kanske att det som vidare till Felix, det är inte smalt publikum. Kan du förstilla mig? Jag vet inte hur jag aldrig har vidare smalt publikum. Det är aldrig bara vid eje av. På ett eller annat ställe. Och den är inte så poppot. Det är inte en popflöva som så. För Tider Ivor är också popflöva i aktier. Och här nu räkar Ölje Breitberg är ung och äldre. Ja. Så på tammanen aldrig är det otroligt att de är över och nominerar. Vi har tillfället att du så rakt akkurat som du ska träka kan man säga. Ja, det var gott nog inte det som jag råknar vid. Det tycker vi är lite kört på en. Jag tycker inte bara att vi där var rakt här som vi ska... Jo, för jag är en past. Men jag hoppas på att den bakgrunden som vi där var rakt för oss inte större. Det tycker vi är spännande att bli vid tog in. Christian Black. Vi har vår teje och fast och fast vunnit dessa hörslorna för bästa utgåva. Ja, faktisk, det må jeg nok sige. Det er ordentlig og godt selskab. Hvis Five Fighter Flower, som var nomineret. Yeah. Det er simpelthen ordentlig og god flow, og sommel. Yeah. Men så Teja her ved den mest populære. Han er større bredt, muligvis. Uden at sige, at jeg har ringt om nærke af hese elegante flowerne. Så her Teja nærke, som nærke ordentlig bredt, i forhold. Plus det her, det er fantastisk god musik, altså vi tjener jo også musikerne fra mig end 20 år faktisk, at vi tog inde. Ørlige og dejlige musikere. Stemmer du på det her, ja? Jeg vidste slet ikke, hvordan man skulle stemme, jeg er så gammeldags. Det stemmer jo ikke. Jeg vil egentlig sige, at det er, at vi er jo utrolig glade for platen, og er jo utrolig glade for platen. Och det är ju minst att tacka tonläggaren som Christian säger. Ja? Alltså, Regve, Arnold, Leivor och Magnus. Och så Jan, Magnus och Westman som synger några kor och så. Ja? Alltså det är ju verkligen tonläggare som man smältar av era samvid. Ja? Du finner inte bättre tonläggare av era samvid. Det händer bara något när man är i rum samvid. Ja? Att du sitter bara och småfnisar och flänner och hävdar gott samman med alla tygna. Det är alltid stortligt. Alltid. Och männande. Spännande, men inte minst männande. Alltså. Särskilt för mig. Och den sammansmältningen som du tåstade om här, det var uppenbart den rätta? Ja, det var den vuxiga värre för. Och det är ju den sammansmältningen kan man säga. För utan undantag, onkel Dejer och onkel annars vi, men alltså. Och så vill jag ägna att höra att tacka all möjlig Flemming Hansson och inte minst textförfattare Anker-Eli Pedersen. Jag har inte ringt till honom och fortalt honom det här i kväll. Jag tänkte släckligt på honom, jag råkade mig aldrig svev. Så enkelt är det här. Men alltså, jag har så bra. Jesus Pedersen, Christian Black, han tror ju på det. Han tror så när jag går på det att är man glad pengar så säger Christian Black, ja men jag köper 600 intyg uppfront. Och det gjorde han, och det var det som betalte mig framlejslig och mix. Och det är ju när jag tacknämligen för det. Tusen tack för det, Christian. Terje Atenta. Och Christian Reisny och allt där som är runt om. Ja. Terje Atenta. För 20 år sedan kom första planen ut. Jag har kommit nummer 2. Vad är nummer 3? Jag hoppas att jag är 20 år. Jag har nämligen proklamerat sig. Vi skulle ha en så kallad utgavkonsert. Jag vet inte om det snett, det snackar om utgavkonsert.
Hon kom ut 4 november. Ja. Men i april så har vi alltså en kusje konsert. Och kvar var det kanske har vi något nytt lär långt att ta. Kvar var det. Tack för det. Tack för att du kom.